Vad är nu detta? En elefant i en svensk lövskog? Jo, det är faktiskt riktigt tack vare ett unikt samarbete mellan Göteborgs naturhistoriska museum och Cirkus Gott. Under cirkusens turné försommar 2013 lät personalen en afrikansk skogselefant röja ett igenvuxet skogsparti i utkanten av Göteborg under stort intresse av allmänhet och media. Leif Litander från Naturhistoriska museet berättar här lite mera om projektet. Ungefär hälften av den biomassa som utgörs av däggdjur på den afrikanska savannen, det är faktiskt elefanter. Och i alla ekosystem jorden över så finns det ju normalt, innan människan har kommit in då, verkligen stora djur, sådana här gigantiska djur som utövar en speciell påverkan på vegetationen då. Och det har ju varit elefanter då, i regel. Både i Nordamerika fanns det mycket mammutar och mastodonter. Sydamerika fanns det. Här i Europa fanns skogselefant. Alla de här arterna då har ju varit oerhört viktiga ekologiska nyckelarter. Som gräver fram vatten, som fäller träden. Gynnar gräsväxten på det sättet då. Och på det sättet skapar livsförutsättningar för en lång rad andra betande djur. Så de är alltså verkligen kronan på juvelen, de är ekologiska nyckelarter. För första gången på ungefär 100 000 år så har vi våra svenska lövskog besök av en elefant. Vi hade skogselefanter här på den tiden, säkerligen i Sverige. Och vi spår av dem i Danmark. Alla de här stora djuren, de fanns ju i våra skogar och böljade fram och tillbaka, vandrade ner när isen kom. När isen drog sig tillbaka så följde de efter norrut. Och det gick jättebra ända fram till senaste nedisningen. Då försvann de här stora djuren. Och då kan man dra slutsatsen att det var människan då som vandrade in där. Och förmodligen genom jakt påverkade att de här djuren försvann. Vi ser ju talrika spår av dem i vår natur. Vi har 600 arter blomväxter. Till dem är knutna en lång rad insekter. Alla de här är beroende av solöppna ytor. Och vem var det som höll landskapet öppet innan människan här i Norden för ungefär 5000 år sedan öppnade landskapet? Det måste ha varit de här stora djuren helt enkelt som gjorde det. Så att landskapet var ganska tätt innan människan öppnade var förmodligen ett onaturligt fenomen eftersom de här stora djuren var borta. Det översta våningen i djurvärlden med riktigt stora betande djur, megaherbivorer som väger minst 1 ton. Den här afrikanska skogselefantonen bakom oss som väger 3,5 ton, 40 år gammal. Den påverkan på vegetationen de här djuren har, det är ju många våningar ovanför det som till exempel uroxar eller vildhästar, vildsvin kan åstadkomma.